Det står huvud i mic-stativet. Det var liksom okej att man röjer och stage-divar, men de siktade verkligen på... Ja, men de var så här, det var inte för att de diggade, det var för att jävla. Jag kan fan både spotta dem i ansiktet och sparka huvudet av dem. Jag bryr mig inte. Det kommer flyga en lite snor idag på scenen. Färskost, kaviar, goda ost och lite rödvin. Och så en cigarett på det. Det är hela kostcirkeln där. Yeah, it's gonna be like that. If you don't like that, then you gotta find somebody else. Det var en buss och chaufför kidnappade i Montpellier. Men kan så fast. This is not the way it's supposed to be like. Jag satt mig på en brännässla så jag blev inte uppskäckt. Det kan gå hårt som helst. Vill sig i Valencia. Jag har kissat sen typ igår eftermiddag. Jag kände såhär, men gud vad jag blev drogad. Han har sett roligare dagen. At Gallagher, we be together.